Vad händer om det ändå blir på så vis att i princip allt som många människor trodde var sant visar sig inte alls ha bäring på verkligheten? Där står vi nu och det är en ny vecka. Det är måndag den 26 april. Och idag får det vara 2021. Okej då. Men då är det dags för måndagsmyset. Ja, kära vänner. Det är märkliga tider för många människor. För oss som håller till på den här kanalen är det ju kanske inte riktigt lika märkligt att utvecklingen ser ut som den gör och inträffar i den ordning som vi har beskrivit att den ska komma att inträffa i. Och som jag har sagt så många gånger nu, att ingen ger sig på jordens största folkbildningsprojekt genom historien utan att göra det grundat på en strategisk planläggning. Så enkelt är det bara. Det gällde även det förlopp som nu världen befinner sig i. Det var planlagt och har varit planlagt noga. Och man har planlagt så man har sett till att det här går i mål. Det kan vi vara helt övertygade om. I vissa delar av, eller på vissa delar av jorden, så är det med viss naturlighet på så vis att där går det lite mer trögt än vad det gör på andra platser, och man måste så att säga slå lite mer på de ömma punkterna för att det här ska bita. Varje land har ju naturligtvis sin egen typ av käpphästar och så att säga stora nationella frågor som har utgjort någon form av enande eller splittrande funktion genom historien. Vi har Estonia, vi har Palme, Dag Hammarskjöld, Anna Lind, Gåsefjärden och så vidare. Det är en rad olika frågor som har legat det svenska folket ganska nära och som har engagerat och skapat en massa opinion i olika riktningar. Detsamma gäller givetvis för andra länder. Man har i Iran till exempel, man har kuppen 1953 mot Mossadegh, man har kuppen 79 och så vidare. Man har en rad olika frågor, och man har när det gäller Turkiet till exempel, då har man det här armeniska folkmordet. Och ja, överallt finns de här så att säga dagordningssättande händelserna, och de här är ju naturligtvis inte tillkomna av någon som helst slump. Den djupa staten har funnits i de här länderna under exakt lika lång tid, skulle man kunna säga. Minst. Och det är ju med ett syfte att härska genom söndring som det här har skett och hur det här har exekverats. Det är så att det här börjar bli väldigt tydligt, och här i Sverige så är vi ju försedda med ett visst stackel på, eller vi ska inte säga, utan den styrande ordningen eller etablissemanget är ju försedda med ett stackel då för att de ska göra som de är åtsagda, och utvecklingen ska spelas ut i den ordning som passar in i det större spelet i de här sammanhangen. Och vi har kommit fram till att man tänker sig att man ska höja bensinpriset. Det är en känslig fråga som engagerar svensken, och man kan ju också säga att det är ju väldigt märkligt att det kommer i samma läge som man då från de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna hävdar att Norrland är den nya punkten för, eller kärnan för, den kommande ekonomin. Och det är ju förvisso helt sant att det är så. Men det verkar ju lite opraktiskt att i det läget då höja priset på drivmedel. Och nu höjer man inte lite grann, utan nu höjer man ordentligt. Och blir det inte tillräcklig väckarklocka för att befolkningen ska börja ställa sig upp, då
får man väl kanske ta snuset då. För då kommer i alla fall norrlänningarna tycka att det där var väl lite dumt gjort. Då kan jag nog tänka sig att engagera sig en smula till. Och duger inte det så får man väl ta och stänga bolaget. Det är inte säkert att det är med nödvändighet. Ja, är så förarga så många norrlänningar så att säga. De är ju vana att hantera den frågan på ett lite annorlunda sätt än vad man kanske gör i tätbygden. Så det må ju vara som det är. Men i alla fall, principen är densamma. Och nu stundar alltså prishöjningar, eller man aviserar att nu kommer prishöjningar, och det kan man ju tycka är lite speciellt och lite udda. I covid-19-sammanhang så har vi naturligtvis Norge som grannland, och Norge har ju helt enkelt bara sagt i fredags då att man tycker att risken att dö från AstraZenecas vaccin är högre än att dö av covid. Och ja, vad ska man säga, det är väl kanske ingen säljhit direkt, möjligen. Och det är ju också så att andra sådana här grejer som egentligen indirekt pekar på Sverige, det är ju till exempel den här figuren Navalny då, och Svenska Dagbladet får ju ja, helt enkelt bära lite av ett hundhuvud här nu och finna sig i att framstå i den dagen där de faktiskt har ställt sig själva. Och det börjar ju de flesta förstå nu att det här med Navalny är mycket, mycket, mycket konstigt. Det är någonting som inte stämmer där. Och ja, det är den vägen vi vandrar på. Det handlar om opinionsbildning. Det handlar om att ha ett tillräckligt välgrundat opinionsbildningsmässigt klimat för den information som kommer efterhand hela tiden. Det gäller alltså att styra opinionen i önskad riktning. Och det har man alltså en enorm planläggning för att göra det då. Och man har naturligtvis kartlagt olika länder utifrån vilken roll de spelar i det geopolitiska spelet, och sen så administrerar man det här utefter det. Och sen får man de opinionsbildningsmässiga effekter man söker. Det här sker alltså i samråd med de så att säga, statschefer som motverkar den djupa statens förekomst. Och man är väl medveten om att det här går inte att göra ensam. Det här måste man ha hjälp av andra länder för att kunna hantera. Så enkelt är det med den saken också. Vi har en rad olika saker vi ska ta upp idag, fast det är ändå en och samma. Hela tiden kryper tillbaka till den här dolda maktstrukturen som ni känner till så väl. Och det som är lite speciellt nu, det är att vi tjatar ju om de här komponenterna i det moderna kriget. Och vi vet ju att konspirationsteoretiker, det är ju ett begrepp som används för att stigmatisera. Och då måste man tänka efter lite här vad egentligen den här stigmatiseringen är, och sen vad döljer sig mer i de artiklar eller den information som kommer från de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Och vilket syfte har den nu, och vad kan den ha haft för syfte i och med hur den har förändrats, om den har det eller inte har det då. Och det här är lite viktigt att tänka på. Så när vår käre Tengil säger att det har inte förekommit några dödsfall med gällande folk över 65 år med det här AstraZeneca-vaccinet, så har alltså, när han säger det, så har den här uppgiften om att det faktiskt visst är så att det har dött folk över 65 av vaccinet, då har den cirkulerat i över en vecka. Och det kanske man ska tänka efter på, hur kommer det sig att han säger något så konstigt just nu? Vad är det här för någonting, och vad har han sagt tidigare? Hur har det förändrats? Och så vidare. Och vi kommer att se fler exempel idag på hur det här har börjat flytta på sig nu. Och det flyttar på sig rätt så ordentligt till och med. Och de flesta vet ju nu här som följer den här kanalen, som ni för övrigt ska ha tack för att ni följer och allt ni gör då här, att någonstans så det grundläggande i det här, det är ju så att säga det moderna krigets tre komponenter. Så är det ju.
Och de här, det moderna krigets tre komponenter, det är inte något, det är inget stort behov i sig då. Alltså det, kan, det här moderna kriget kan alltså existera utan till exempel rymdödlor eller religioner, och det fungerar bra utan det också. Man kan ju så att säga använda flera olika kulisser eller verktyg för att åstadkomma de här effekterna. Men det är naturligtvis tacksamt om man har möjlighet att använda de här enkla, så att säga, rymdödliga grejerna eller Illuminati-frågor och så vidare. Och, men någonstans är det liksom, vad, grunden är grunden. Och det är inte helt lätt att se egentligen, om man tänker efter, vad, varför det skulle, de här olika obskyra egentligen skulle ha en funktionsmässig roll annat än att förleda. Det är ju liksom kontentan av det hela. Vi kan ju bara utan vidare konstatera att de här religiösa kulisserna, de har ju alltid använts med ett och samma syfte, och det syftet har ju varit då att dela in då, eller partisera, för att kunna polarisera då. Och jag tror vi har sagt det här rätt så mycket. Och det är ju klart att det är ju inga svenska politiker som adresserar det här problemet med globalister. Globalister är ju alltså inte så förtjusta i tanken på att alltså, länder ska ha någon form av inflytande. Utan de vill ju gärna använda länder och spela, gärna spela ut dem mot varann också. Det är ju det allra bästa för affärerna då. Det här har man ju då pysslat med en rätt så rejäl stund nu, skulle man väl kunna säga, de här 200 åren då som Kina brukar prata om. Och det, vi kan väl i runda slängar kalla det då, eller säga det runt 1809, eller i vart fall kongressen i Wien 1814 till 1815 där, som ligger till grund för, så att säga, den grundläggande strukturen i så motto. Och här hemma så har ju då inte jättemånga politiker pratat om det här överhuvudtaget. Vad är det här? Den här globalismen, det har man ju sagt då till exempel för, från sverigedemokratiskt håll då, att det är ju någonting man är emot. Men det är ju inte så att det finns 50 sådana här globalistfamiljer som agerar på global skala. Det är ju inte så. Alltså, det är ju en familj som håller i ett paraply. Där finns de andra samlade under i olika former av beroendeställningar. Och det kan man faktiskt tänka på. Det är inte så svårt att komma ihåg. Sådär. Och ja, Jimmy Åkesson, han tackar för sig ur ett trovärdighetsperspektiv och ger sig in i genusdebatten då, och tycker att man ska införa fängelse på obestämd tid för de som misshandlar. Och oaktat om det gäller kvinnomisshandel, så är det så att människor måste behandlas som individer ur en juridisk mening. Det måste vara lika behandling. Det är bara så. Det finns liksom ingen, det finns inget annat. Och all den stund man börjar med den typen av skönsmässighet, ja men då är man ute på nattgammal is. Då har man satt sig själv i problem. Och det är ju inte utan att man kan misstänka att de sverigedemokratiska partistrategerna eller marknadskommunikatörerna, att de faktiskt begriper det. Det kan ju vara så att de förstår det. Och det är viktigt att tänka på att nu kommer det en massa konstiga motsägelser. Trollen kommer bli lite mer avancerade. Det är gamla profiler nu till exempel med ett, några tiotal vänner på. Och ja, det är oftast bilderna på profilbilderna alltså som är brister då helt enkelt. Det är ju inte helt ovanligt om man så säger. Och sen kan man väl alltid skönja det här direkt då på retoriken. Och ja, vad ska vi säga? Det kommer mera helt enkelt. Och å andra sidan kommer det mera av positivt slag i andra ändan, som kommer göra det här till en alldeles sagolik upplevelse. Det är helt jävla säkert. Vi kan se att AstraZenecas fina vaccin då har lyckats
åstadkomma så att man rapporterar 32 döda då i England eller Storbritannien. Och ja, det är ju lite sådär speciellt. Det är ju ingen jättebra reklam det heller. Faktiskt. Och EU står i begrepp att stämma AstraZeneca. Och man får ju vara lite så att säga stelbent intellektuellt om man inte ska se hur det här konvergerar. De är många de perspektiven ur vilka man kan skönja en viss företagsgrupp eller visst globalistintresse vid horisonten och inte bara vid horisonten nu. Vi har tjatat om den här Villa Kassman i olika sammanhang och Ryssland har ju sin revolution och de kan säkert dra det ända bak till det rysk-japanska kriget 1905-1907, de också. Det är inte särskilt svårt och ni kan ju alltid titta på den här föreläsningen eller be era vänner och bekanta titta på föreläsningen om framväxten av det moderna västerländska underrättelsetjänstkollektivet och alltså den djupa staten. Och det är ju en bra grej att ha som grund i de här sammanhangen och man kan väl utan vidare spisning säga då att det här är ingen tillfällighet. Det handlar om Lenin, det handlar om Lenins resa, det handlar om Lenins roll i förhållande till den här Sovjetunionen som växte fram. Det handlar om Stalins roll i det här, vad gjorde egentligen Stalin? Och återigen så är det ju så att de här historiebeskrivningarna, de har ju författats av den som har hållit i pennan och det har ju ägaren till pennan då bestämt vad som ska skrivas, annars blir ingen penna att skriva någonting alls. Så, och det är ju det vi står inför konsekvenserna av här nu. Vi har hamnat makalöst snett i förhållande till verkligheten, den verklighet som har varit. Och det är ju ingenting man så att säga diskar över på en kafferast. Det är lite att göra helt enkelt. Befolkningen måste väckas om det ska kunna bli någon förändring värd namnet av det här. Och det är någonting som måste till. Därför att det här systemet håller inte längre på sin egen inneboende monetärmekaniska grund. Det är skuldmättat. Det är ingen idé att hemfalla åt diskussioner i fråga om virologin i covidiotin. Det är helt meningslöst. Det är ingen mening att diskutera Illuminatisar, för det här kan faktiskt existera utan Illuminati. Men Illuminati blir inte just så mycket värt utan det här, om man säger som så. Det ena kan finnas, det andra kan inte finnas. Och vem skulle då kunna tänkas tjäna på det här i olika sammanhang? Om vi ska ta exemplet Kent Werner till exempel, så är det ju uppenbart att han i sitt framträdande på TV2 där, som gällde bland mig då, så tyckte han ju då att det var Soros som beordrade Wallenberg, fast alla kunde se att det var tvärtom då. Men det viktiga var ju då liksom att poängtera då att på något vis ställa i klarhet att det var inte Wallenberg som sa åt Soros, även om rätt många börjar kunna se att Carl Bildt och Soros har hållit till i Albanien och så vidare på olika ställen gällande till exempel Dominion-maskiner, eller de har varit på ställen där det har blivit folkrättsbrott och så vidare och så vidare. Och de som alltid finns representerade på de här platserna är alltid samma gamla vanliga globalistintressen. Så. Och en specifik grupp då, alltså Investor och familjen Wallenberg. Det är någonting som blir allt mer tydligt för allt fler människor hela tiden. Och fortfarande så ser vi då ingenting av det här eller om det här i några andra alternativmedier i princip. Och det kan man ju undra hur det kommer sig, eller varför det kommer sig. Varför är det så? Och där får väl var och en dra den slutsats de finner mest lämplig. Helt enkelt. Och vi kommer komma tillbaka nu. Det är som vanligt. Det går ut och in så här. Och så konvergerar allting. Och när Förenta staterna och
Sverige och Indien kommer att leda en Lead IT, en insats för att utsläppsfrågor alltså. Man ska ha noll utsläpp då för industrin. Det är ju kanske någonting som man ska tänka på, det här med klimat och miljö och klimatets beroende av solen och hur klimatet har varierat över längre tidsintervall då. Och så här, det kan ju vara bra att tänka på det, därför att det kommer rätt mycket sån här, vad ska vi säga, lite fantasifulla helt enkelt, eller uppenbart helt tappade grejer alltså. Och när man börjar snacka sånt som att det är jordaxelns lutning har påverkats av den mänskliga miljöpåverkan eller klimatpåverkan, då kan man säga, då är det spännande värre. Det kan man ju säga. Då börjar det bli riktigt svårt och inte himla med ögonen liksom så här och ta sig över pannan i sånt, liksom, det är inte så mycket det längre. Det har vi provat i så många år, så det hjälper inte helt enkelt. Och då kan vi väl tänka oss att det, när det gäller det här underlivsporslin och hans förehavande, så är det återigen som vi har sagt att han gör vad han blir åtsagd faktiskt, och inte så mycket annat, eller? Det är inte så mycket fria åkningen där inte som gäller. Och så måste det vara. Varför? Därför att det här röstfusksystemet som vi har haft har hållit på alldeles för länge. Folk måste förstå att det här är allvarligt. Folk måste förstå och agera utifrån det. De måste engagera sig i de här frågorna. Och om det ska bli en demokrati eller någon form av samhällsordning värd namnet samhälle i alla fall, så bör det och måste vara på så vis att de människor som ingår i det här måste engagera sig på ett sätt som inte har varit fallet någonsin tidigare. Det finns inga andra möjligheter om det ska fungera. Det är så. Och det är ju kanske jobbigt för många att höra, men det är i alla fall så. Och då kan man väl tänka sig någonstans i det här att när det gäller de, så att säga, brytpunkter eller vad man ska säga, inflektionspunkter, när ljuset från verkligheten börjar tränga igenom, så har ju vi sagt och alltid då att någonstans är det så att det här med Ukraina kommer att spela en stor och avgörande roll för svenskt vidkommande. Och det kan man ju lätt säga att det kommer att göra. Det kommer att bli så. Och det är väl kanske så att den här nya presidenten, herr Zelensky där, han har nog faktiskt klart för sig vad han gör. Det kan möjligen se ut som att han inte har det. Men det har han alldeles säkert. Och det här spelas precis på det sätt det ska spelas. För att exponera, alltså att visa hur det här sitter ihop. Så att folk förstår varför olika förlopp sker i en viss given kronologisk ordning i relation till vad som sker i omvärlden. Och det är ju faktiskt rätt bra då att det finns ett sånt litet ställe som Ukraina i de här sammanhangen. Därför att det fyller ju en viss pedagogisk effekt, eftersom det är stora grejer alltså. Och trollen på respektive på sidorna så där, eller i olika trådar på YouTube, den här kanalen och på Facebook-sidor, de fyller också en roll, men då kan man säga att deras pedagogiska syfte, det har ju vattnats ur rätt rejält, eftersom alla känner igen dem på en halv sekund, va? Så det blir inte så många nya, det behöver inte bli så mycket förklaringar längre där, så det går inte att plocka så mycket poäng mer i den änden. Och
Det är viktigt det här, och det gäller ju att så att säga, det ska inte skjutas pianister då i det här, och det gäller att få folk att förstå. Det ska inte användas stigmatiseringsbegrepp. Det ska vara artigt kallt med korten nära kroppen, men för de som är extra hårt formaterade i den rådande ordningen så gäller ju naturligtvis så att de helst har en känd pianist eller en känd budbärare helt enkelt, för de går ju mycket på person då när det gäller, och inte kanske det sakliga innehållet i budskapet, och därför är det då ganska bra att man har en sån som de kan identifiera sig med. Och Rysslands president Vladimir Putin, han säger att han är redo att välkomna sin ukrainska motsvarighet när som helst i Moskva, och ja, det kom efter att Kiev hade erbjudit sig att träffas i Donbass. Och det är ju ja, någonting som är lite anmärkningsvärt. Och ja, Vladimir Putin, han tyckte väl att det var väl kanske lämpligt att man pratar med de som är i Donbass först då, och ja, klarlägger hur situationen ser ut och vilka möjligheter som finns att göra vad i den meningen. Och det är ju klart att när man adresserar en tredje part direkt, som Zelensky gör i det fallet, och när han adresserar Kreml och Vladimir Putin, det är ju lite udda helt enkelt. Och jaha, det är väl, man talar ju då om utvecklingen i bilaterala förbindelser, och ja, det kan man ju, man kan ju prata det om det med Ukrainas president, men ja, när det passar honom då. Men han, ja, det är tacksamt om man vill göra det, och det är ju hjärtligt välkommen om vi återställa eller så att säga, relationen till något bättre. Det är ju naturligtvis, men han bör alltså prata med de som är berörda i konflikten i det här. Svenska medier har ju som uppgift nu att så att säga spela lite djävulens advokat också, som spelar lite på båda sidorna, därför att det är så ja, utpräglat djupa staten entusiastiskt här, så det går inte att gå tvärs om, även om man kan tycka att det faktiskt ser ut så. Och tack för kaffet när Anders Lindberg senare i det här klippet kommer visa sig säga som han säger, och vi pratar alltså här om en spindoktor från Sveavägen 68. Det är alltså någon som bara håller på och funderar på hur man ska paketera olika information för att nå vissa givna eftersträvade opinionsbildningseffekter. Det är ju det. Det är liksom som en PR-konsult kan man säga så här. Och det är ju inte sällan, och naturligtvis inte heller av någon slump, som det är så att journalister blir spindoktorer. Och i någon form av bästa av världar så kanske det var så att från början så var journalister någonting som faktiskt försökte ägna sig åt att upplysa allmänheten om hur verkligheten ser ut. Så har det ju inte varit på extremt länge, och det har ju så att säga familjen Wallenberg så att säga stadfäst genom uttalandet med Bertil Torekulls avgång, när då inte Bertil förstår att uppfostra sina journalister till att begripa vilken hand som föder dem. Och det kan man väl säga är ganska signifikativt. Och det här var ju tasen alltså. Det har naturligtvis inte blivit bättre i takt med att det teknologiska utvecklingsklimatet har varit sånt att informationen har börjat röra sig på horisontalplanet. Det har blivit hårdare så att säga. Det blir hårdare styrt, och det är än mer viktigt att man så homogeniserar signalerna från de ägardirektivt styrda opinionsbildningsmedierna. Och det ska man komma ihåg nu, tycker jag i alla fall. Och som sagt, vi har sagt det förut, när Vladimir Putin pratar om djungelboken så är det ju vad det är. Och när ja, en ja, ska vi kalla dem då för en sån propagandist för Sveriges Radio då, som ja, som vanligt sa Putin, så anklagas Ryssland av omvärlden för allt möjligt ont. Det har blivit en ny internationell idrottsgren. Vi i Ryssland ser tålmodigt på tills den dagen kommer då vi måste svara, då våra röda linjer har överträtts. Vladimir Putin tillade att var de röda linjerna går bestämmer Ryssland i varje enskilt fall. Och ja, varpå vi som lyssnade blev inte så mycket klokare alls då, skriver en
sån här propagandist för Sveriges radios räkning. Ja, vad ska vi säga? Det är väl inte så mycket. Ja, och sen så tycker hon då att det här med Shere Khan var svårt att förstå och schakalen och det där var lite krångligt. Mm. Och på något vis legitimerar han då att det kan ju vara jobbigt att tänka efter och fundera på hur det egentligen är det där. Och då får man ju en utväg där, och om journalisten tycker att det är jobbigt att tänka ut det här, jag blir inte klokare på det här, då kan man göra så. Och där är en sån nyans som man ägnar sig åt att färga in då i det här signalvärdet. Det är hela tiden, vi väntade förgäves. Putin pratade om Djungelboken, Rudyard Kiplings klassiker. Kipling var en stor författare, sa Putin. Han accepterade Djungelboken förr, så beskriver då Sveriges Radio det här. Och det är ju naturligtvis tacksamt att de har lyssnat på mysen och det här. Det är ju fint och förstått att det är att många människor börjar förstå det här. Så är det också. Det är inte så jättemånga andra alternativ mediekällor i det här landet som ägnar sig allt för mycket åt de här analogierna och metaforerna. Det är ju så, men det vet ni ju själva vid det här laget. Jaha, det är ju också så att i Kreml har man bestämt sig för ett dekret då om vad man ska göra mot främmande makt som på ett fientligt sätt, som på ett brutalt vis kanske vi ska säga, lägger sig i Rysslands inre angelägenheter kan man säga. Ja, det är ju naturligtvis allvarligt för svenskt vidkommande, så är det ju. Och i fallet Navalny så kan ju liksom ingen ha missat det här. Det är naturligtvis så att Umeå har analyserat det här Novichok, den här Novichok-förekomsten, och det kan man ju tycka är lite sådär, va? Det börjar bli lite sådär. Det här jävla Umeå universitetet som finansieras av Knut och Alice Wallbergs stiftelse, alltså. Men lite sådär måste det nog rätt många tycka ändå, att det går liksom igen. Det är inte mycket som, det bara kommer tillbaka liksom så här hela tiden. Och det kanske har både sina randiga och rutiga skäl egentligen. Och det kommer ju naturligtvis att visa sig med tiden hur det är med den saken. Ja, det är ju mycket som händer, och när man från USAs sida får kört i halsen då att man har en massa såna här contractors eller underleverantörer till de reguljära enheterna, då, och de här då har egentligen i princip enbart skott sig själva och så att säga satt upp ren kulissverksamhet bara för att tjäna pengar. Då måste ju faktiskt vän av ordning ställa sig frågan hur är det här egentligen möjligt? Fyller de där kanske inte den funktionen? Borde de inte ha upptäckt det i så fall? Alltså om det verkligen, det visar sig att det är närmast i princip total kulissverksamhet som har bedrivits. Och samtidigt har man då från, påstår man i vart fall att man har bedrivit någon form av verksamhet. Men det här bygger ju i så fall på, om den här har kunnat förekomma överhuvudtaget, då bygger det i så fall om att man, så att säga, dels har man i den reguljära delen några människor som uppenbarligen inte pysslar riktigt med vad de utger sig för att pyssla med. Det, så måste det ju vara då också. Och det är ju förmodligen inte i någon sådär väldigt liten omfattning heller. Så är det väl ganska så säkert att det är också då. Och det borde ju den interna revisionen i den meningen i alla fall ha uppmärksammat något tidigare kan man tycka. Det här kriget har ju inte hållit på i 3 veckor alltså. Det måste man på något vis ha kunnat se. Alltså man måste ju någonstans, så att säga, ha de ekonomiska kontrollfunktioner som, vad ska vi säga, tillser att det inte bara handlar om att plundra de amerikanska skattebetalarna på pengar rakt av alltså. Men det visar sig alltså att det har varit en ganska så stor del av den typen av verksamhet som det ser ut. Och det är ju vad det är. Och den här Pentagonen som ingen knappt vet hur många det jobbar i, och de här
så att säga hemliga förband eller som säger, ja, de är understödda av reguljär verksamhet, CIA:s verksamhet och där. Det är ju ingen som har riktig koll på varken storleken eller omfattningen då och egentligen vad gör de? Och återigen, som jag sagt, det kommer att visa sig, vad ska man med det där till? Är inte det i alla, eller till alla uteslutande delar, till sist någonting som faktiskt bara har gynnat enskilda intressen och aldrig någonting annat? Och ser vi tillbaka då, som vi sa från början, på det här med att alla de här, så att säga, springande punkterna som varje land har då. På något märkligt vis så finns ju naturligtvis underrättelsetjänsterna inblandade där. Det är ju konstigt. Och ja, och ännu mer konstigt, så fort de är inblandade så blir, så att säga, de rättsliga delarna blir ju någon form av marknadsgyckel, mer eller mindre. Vi i Sverige har vi ju fina exempel på när den här underrättelsetjänstverksamheten, ja, den verkar ju ha liksom, jättekonstigt. Skulle verkligen ingen underrättelsetjänst på jorden lyckas avlyssna någonting som fick fram någonting vid de här tillfällen där de här stora händelserna ägt rum? Ja, det visar sig att i Kongo till exempel så visar det ju, där är det ju uppenbarligen så att det har ju varit plan inblandade numera. Det var det ju inte riktigt från början, kan man säga. Det var ju någonting annat. Och den värde för detta riksbankschefen Hammarskjöld gick ju i marken där med ett flygplan. Och det är alldeles säkert så att signalspaningen fungerade även på den tiden tillräckligt bra för att belägga vad det här egentligen var för någonting. Och det kommer också visa sig, de här arkiven kommer att öppnas. Det har ljugits för mycket och för länge. Och det här kommer att bli väldigt dramatiskt för många människor när många saker som de har hållit för att vara sanna inte har ett skit med verkligheten att göra i något som helst sammanhang. Det är ju det vi står inför, och passande nog tycker väl då de här, ja, vad ska man säga, World Economic Forum och de här, det är ju, ja, vad det är för någonting egentligen, det är ju som så här implementerings funktioner då, och den här Schwab då, han står ju och säger det ena och det andra, och många tycker att det är liksom bara, oj, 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 nu bestämmer han och det är så vidare. Det är samma med honom som Illuminati, som är Council of 300 och så vidare i det här. Det är så att det moderna kriget ser ut som det gör. Helt säkert. Helt säkert. Ta bort telekominfrastrukturen, ta bort kraftförsörjningen, ta bort betalningsinfrastrukturen. Får vi se hur mycket muskler de har. Kontrollera informationen. Får vi se hur uppkäftiga de är. Det blir inte mycket kvar alltså. Det må ju vara hur illuminatiskt det vill alltså. Och någonstans kan man ju sympatisera med det där begreppet. Man kan ju tänka sig till exempel att Lin Wood då, han är garanterat tillräckligt bildad för att förstå att det där är lite yvigt hållet, va? Och ja, det blir mycket snack om Gud och Jesus, och men i samma andetag då naturligtvis satanismen och de här grejerna. Men det är ju så att säga för att få ett bredare folkligt stöd. Vi har inte råd i vårt upplysningsarbete att inte hålla oss till den faktiska grunden för alla de här problemens förekomst. Eller till det då. Det är ju bara så alltså. Och en grej som händer nu, det är till exempel att vi har ju tjatat lite om det här med att EU är ju vad det är och kommer gå den väg det ska. Och ja, när man säger från ryska utrikesministeriets sida att Nord Stream 2 är ett projekt av existentiell betydelse för Berlin och ett slags testfall för att avgöra om Tyskland och andra medlemmar av Europeiska unionen kan försvara sina egna intressen, säger hon då. Ja, alla kan ju förstå liksom att det blir ju inte så där bra om det finns en överstatlig
myndighet som sköter förhandlingarna då. Det kommer ju, och sen finns då representation i alla de här länderna från de som kontrollerar den här överstatliga myndigheten, som dessutom har med att skapa den här då, historien. Den sämsta dagen i någons yrkesverksamma liv, det var visst Brexit, sades det, va? Ja, och sen sa Marcus, Margot, att vi förlåter er aldrig. Och ja, det är ju precis vad det är nu, och det kommer inte kunna bli på något annat vis heller. I vanlig ordning, är det så att man befinner sig hyfsat på spår, ja, då blir det ju som det blir, helt enkelt. Och vi kommer till vår klockrene för detta spindoktor på Sveavägen 68. Anders Lindberg alltså. Och mycket utstuderad typ. Han har inte blåa fulskjortan på, töntskjortan på sig med annat än 100% uppsåt. Han kör den frisyr han kör allt det här. Han är oändligt mycket mer beräknande än vad jag tror 99% av den här befolkningen begriper. Det är, ja, en mycket speciell figur alltså. Och han har ju lurat många länge, helt enkelt. Och det är ju en sån som Göran Persson tyckte var jättebra, helt enkelt. Nu är det lite annorlunda, skulle man kunna säga, lite blygt, när Anders Lindberg skriver så här. Alltså, jag börjar bli lite trött på att S-elitens världsbild är att det är medias fel, eller vårt, att deras traditionella väljare har stuckit. Det beror på politiken är bedrivs, skriver han så här. 2014 lovade S att reparera sjukförsäkringen. Tycker ni att ni lyckats? Ska jag fortsätta? Frågetecken. Så kommer ett tweet till. Jag ska nog det. Europas lägsta arbetslöshet. Vad är den? Bostad är en rättighet. Jaså, var då? Världens bästa land att bli gammal i. Jo, det gick ju skitbra, hörni. Ja, skolan. Skolan, ja. Rätt till heltid. Och nu vill ni höja elnätsavgifterna också. En valvinnare, skriver Anders Lindberg. Och ja, vad ska vi säga? Det var ju inte precis det som alla socialdemokrater hade förväntat sig. Det kan vi ju garantera. Men det är någonstans också signifikativt för var på kartan Anders Lindberg befinner sig. Och varför han är tvungen att skriva som han gör nu. Det där är ju ingenting som han ens skulle ha rört sig i närheten av. Och som sagt, det där är inget jävla ägg. Alltså, även om man gör allt vad han kan för att framställa sig som det. Det är det alltså inte. Och de här spindoktorerna är ju alltså, det är deras blod att tänka på opinionsbildningsmässiga effekter. Alltså, de är PR-strateger. Alltså public relations, alltså. Det går bara ut på det. Och det är inte avströtsamt, men i alla fall inte särskilt uppmuntrande att se alla de här kommentarer om att de är hjärndöda på det sättet. För det är de inte. Det finns inte. Det är inte ens nära. Det är långt ifrån, helt enkelt. Ja, och Expressen vill då, precis som socialdemokratin har i partiprogrammet, då att de ska göra sig av med monarkin. Men de har inte riktigt kommit till skott ändå sedan Hjalmar Brantings dagar där. Det står lite på vänt, helt enkelt. Gått lite i stå. Så, och det kan man ju tycka är, men de har haft mycket att göra, såklart, det fattar man ju vem som helst. Liksom. Och det är ju fullt med grejer som händer i omvärlden, så det blir liksom inte av någon gång sådär. Och ja, enligt Expressens ledarsida då, så har Sveriges moderna form av monarki, ja, tjänat väl, och tidningen ser inget särskilt skäl till att byta ut den inom överskådlig tid. Ja, det kan man ju säga sådär, men den så att säga, allmänna opinionsbildningens kursriktning, den gör nog, internationellt sett i alla fall, gällande att det där verkar väl ändå vara någonting som är, ja, om inte förlegat så är, ja, snudd på omodernt då, kanske vi kan sträcka oss till.
Och ja, ni hajar själva där. Det här är, och då kan man lägga till också, därför att de här, i Europa då har vi penningmonarkier i de fall vi inte har republik, alltså det finns republiker. Och det här har då med den konstitutionella grunden att göra då, hur, och i sin tur det har det att göra med hur lagstiftningen har byggts upp för att kunna implementera det här systemet där bankerna skapar det allmänna betalningsmedlet i form av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Det sitter ihop i den änden på så vis alltså. Och det är ju en annan grej som kan vara bra att tänka på i de här tiderna faktiskt. Och ja, Trump, han har en del att säga i massa olika sammanhang, och dessutom så är det faktiskt lättare för honom att säga saker nu då än när han var president. Och det så att säga mediala genomslaget, så att säga opinionsbildningseffekterna av det, de blir ju följaktligen också som vad de ska bli också. Det är jättebra naturligtvis. Och som vi har sagt tidigare, han gav sig inte in i det här överhuvudtaget med mindre än att ha en tillräckligt vittgående och djup strategisk planering. Och att han skulle klara sig helt utan de här befintliga plattformarna som ändå har försatt världen i den här situationen. Det är naturligtvis, ja, han förstod vikten av att tidigt ta kontroll över dem. Och sen har det i sin tur då spelats ut. Ja, det med Arjan List då, ska man kunna säga, eller sover räv eller så. Och ja, det har spelats lite överraskad och så vidare. Däremot, och till försvarets sida, eller till försvaret Donald Trump i den delen, så kan man ju säga så här också. Det kan inte ha varit möjligt att innan man kom in och fick så att säga nycklarna till skåpet, då gick det nog åt en del till. Måste ha funnits mer än vad man hade planerat också. Men det kan inte ha funnits oändligt mycket mer, för det hade inte blivit något alls. Så. Och det är naturligtvis svårt att tänka på ibland att ja, de har planerat så in i helvete alltså. Och det är ju bra. Det kan man ju tycka är faktiskt rätt skönt. Den här Navalny-figuren är ju en, ja vad ska man säga, en tragisk figur naturligtvis, och följaktligen så är han väldigt populär hos svenska medier. Och nu har det då cirkulerat en massa bilder och filmer på när Alex Navalny i sitt svälttillstånd då, som han numera har avbrutit då, har gjort pull-ups, alltså chins på ett räck alltså. Ja, och det kan man ju tycka är bra av honom att hålla sig i form alltså sådär. Och ja, han har ju liksom ingen, om vi säger så här, det är liksom ingen klassisk atletfigur. Om vi säger som så, det är, ser lite halvrackigt ut helt enkelt. Men det må ju vara, det brukar vara en ganska så att säga. Det är inte sällan fallet i de här sammanhangen bland de här människorna som, ja, det är någonting speglar själen, så brukar man säga förr då. Och så kan man ju säga. Det kan bero på det ena eller andra här i världen. Och ja, YouTube, de censurerar RT då. Och det är ju naturligtvis bra. Ur ett folkbildningsprojektperspektiv. Fler kommer att se att det här är inte klokt. Så här kan de inte göra. Och med allmänheten emot sig, då kan YouTube försöka göra vad fan de vill. Folk kommer att kräva att kunna använda de här funktionerna. Och ja, om de ska kunna använda de här funktionerna och ja, staten inte vill ställa upp på det, ja, då får vi väl skaffa någon företrädare som vill göra som vi vill när vi förstår det här tillräckligt bra. Det är ju inte mer än så. Och så har man valt att lägga upp det här. Facebook har sin käre Zucker där, och han tycker att det är bra att sälja aktier. Någon köper ju aktierna. Vem kan det vara? Vilka intressen kan det vara? Jag tror inte det är Donald Trump personligen, naturligtvis inte. Det är inte så att han ska bekämpa de här dårarna i globalistfamiljerna som tycker om att verka utan att synas. Och sen stövlar han på med gummistövlarna då. In i finporslinsbenämen, så är det ju inte. Så är det ju inte.
utan det sker med mått och lämpor det här. Och ja, som sagt, då kommer vi till de här bra grejerna. Biden erkänner det armeniska folkmordet. Vi var ju lite tveksamma om man verkligen skulle dra det dit, men det gjorde han. Och det är ju naturligtvis en enorm succé i Ankara. De tycker att det är fint gjort av Joe. Och i bakgrunden på det här finns alltså de här förloppen när det här armeniska folkmordet var. Nu, det är egentligen, om man skulle väl kunna säga så här, det vore väl kanske bra om man gjorde en seriös utredning i den meningen och så att säga olika parter, ja, tar sitt ansvar för det här. Till saken hör ju då att det här är ju då sönderfallet av det Osmanska riket. Och det här sker alltså 15-21 då där Turkiet i någon form av konstitutionell mening uppstår. Under då kemalisterna då, eller säger man, ja, Kemal Atatürk. Och, men problemet var ju för Kemal Atatürk att han fick med sig något på köpet i det här. Alltså han fick med sig något som de kallade för Derindevlet, som kallades för den djupa staten. Och då undrar ju vän av ordning, jaha, ja, vad de är den där? Ja, det var de. Ja, och dessutom fanns det en annan lirare på plats där nere. Da-da! Som sedermera blev turkisk medborgare. Och sen ingick ju allt det här då vidare över till freden i Lausanne och såna här grejer. Då, ja, och sen bildandet av staten Israel och sen upptakten till andra världskriget och så vidare. Och bildandet av staten Israel. Och det här är ju alltså långa planläggningar som alla kan se. Det är alltså Sykes-Picot, det är Balfour och sen är det börjar Turkiet då och sen är det freden i Lausanne då. Men det här måste ju så att säga styras på ett sätt så att man fortfarande har möjliga konfliktzoner. Annars går det inte. Så måste, och där måste man ha folk på insidan i de här planeringarna. Och sen att Lenin då efter revolutionen var först med och tycka att det här påhittet med Sykes-Picot var en bra grej som ledde fram till 100 års konflikter i Mellanöstern. Det kanske säger någonting också. Det är alltså samma Lenin som har att göra med Storholmen och Villa Kassman och alla antikviteterna som samlades där och all verksamhet och dessutom då så hyrde då den ryska eller sovjetiska administrationen under Josef Stalin det här under rätt många år under andra världskriget. Det är ju lite sådär, det tycker man ska nästan syns ganska väl egentligen vad det här egentligen är. Och det kanske man ska tänka på nu som svensk. Vi har alltså inte råd att hålla på och tramsa med Illuminatisar och Fabulous 300 och allt vad de heter, va? Det går inte. Faktiskt inte. Och det är ju klart att om man vill verka utan att synas, jag menar, då är man ju jätteglad om det finns sådana där som man kan peka på. Det är Illuminatisarna nu alltså. Så sitter man där med sin telekominfrastruktur och sin kraftförsörjningskontroll. Och sen jagar folk solkatter istället. Men det kan inte bli bättre. Men man måste vara jätteglad åt det. Och sen underhåller man lite kungliga kulisser då. Så folk har något att titta på och ena sig runt. Och så säger man att de gör stor nytta för landet och marknadsför landets produkter. Ja, och sen råkar det ändå bli så att man är då de mest, ja, korrumperade industrialisterna på planeten. Man behöver mutas fast vi har så fantastiskt marknadsföringsorgan i form av kungahuset. Nej, men allvarligt talat alltså. Nu får vi faktiskt. Så vi har ju den uppgiften här att vi måste förklara för omvärlden och vår egen befolkning hur det här ser ut i det här landet. Och det är ju en lite annorlunda uppgift än vad många andra har på så vis. De har ju kanske inte det. Men som vi har skrivit hur många gånger som helst, det är som vanligt, det är... Ja, bra att ni följer kanalen och ber era vänner göra detsamma och bidrar med gåvor på Swish och Patreon. Och ja, och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och där är det ju faktiskt numera så att det finns en hel del artiklar om just de här frågorna vi tar upp i mysen och den omvärldsutveckling vi nu ser spela ut sig framför oss. Det är bara att gå ner i botten med det här. Det är bara att gå ner i botten med det här. Och tänk på hur rimligt det är sen att det är
den där, då, alltså, ja, det blir liksom fånigt alltihop. De hade kunnat göra det här utan de här kulisserna och tagit namnen han bara. Men de här kulisserna kan inte göra någonting utan de grundläggande faktorerna eller parametrarna i det moderna kriget. Det finns inte. Inte alls. Helt enkelt. Och man kan ju tänka sig, kommer det sig liksom att den chefen för Baselkommittén, alltså bankreglerna, bankregleringen alltså, ja, har hetat Åsa-Nisse under, det är ju så lång tid så liknar ingenting. Han får ju, han är ju, var ju snart, han hade ju nästan kommit upp i Edgar Hoovers klass alltså. Inte riktigt, men ja. Det där är ju liksom, man sitter där på, ja, var det ett fyraårsmandat eller möjligtvis, alltså han har suttit en stund alltså. Och nu då, de, kan han ju inte sitta där, det är inte klokt utan. Ja, då får man väl ta en, då får man göra någon annan kommitté här som fixar det här. Och sen slänger man ut Maggan också på, ja, så att säga, på IMF-delen då i det här. Men det är ju bara en tillfällighet så där. Det är bara så man kan göra lite hur som helst. Det kan alla göra alltså. Jaha, eller inte. Jaha, och då kommer då naturligtvis det röda skynket för Turkiet. Det är, ja, vad ska man säga? Det var ju inte så oväntat att det skulle bli så just. Och ja, det här är ju vad det är. Men samtidigt så säger då Recep Tayyip Erdogan då att det är, ja, man bör liksom titta på det här. Och han uttrycker sina sympatier för den armeniska befolkningen i det här. Och det som händer dessutom, det är ju att den armeniske premiärministern avgår då samma dag. Och det kan man ju tycka är oerhört märkligt när man så att säga, ja, behöver ena befolkningen eller om man nu. Men det kan ju vara så också att man faktiskt har förstått att den djupa statens roll i den här regionen, den började redan tidigare. Det var inte så att den djupa staten bedrev verksamhet i Asien och Kina och sen inte tänkte göra det i Mellanöstern, så är det inte alltså. Utan det var ju bara lite andra former och man hade lite annorlunda planeringshorisonter. Så. Och det blev ju naturligtvis inte så där jättebra det här mottagandet hos Ankara, och det kunde vi ju se långt tidigare. Och sen kliver vi hemåt igen och ja, vad ska vi säga? Det är ju i Ukraina på så vis att Ryssland har dragit tillbaka de här övningarna nu med över, och det är ju inte alls lika farligt då. Samma upptrappning och möjligheter till skräckpropaganda från våra svenska medier. Och när då Peter Hultqvist får ta på sig stacklet och kamma till snedbenan lite här, och ja, då blir det som det blir. Han gör ju vad han går från klarhet till klarhet, och han tycker helt enkelt att Rysslands reträtt då, det är en dimridå. Och ja, vad ska man säga? Det är ju en fantastisk människa, den här Peter Hultqvist, måste man väl ändå säga. Inte i någon positiv mening, i så mått då. Men ja, han har väl förmodligen någonting, han har gjort någonting. Någonting som han inte är så stolt över. Det är ju väldigt anmärkningsvärt att man håller på sig, eller någon håller på sig där frivilligt. Det är svårt att tro på helt enkelt. Ja, vidare så har vi väl det här i USA, den här lilla obetydliga prylen om valet, och det är ju någonting som inte går att värja sig från så mycket längre, för de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, de måste ta upp det helt enkelt, annars så blir det väldigt dåligt med trovärdigheten. Och ja, vad ska man säga? Av någon anledning har man i Arizona då, som vi har sagt ska leda det här och verkligen faktiskt gör det också, visar det sig sen
av någon anledning som vi kunde räkna ut. Att ja, nu kör man då ultraviolett strålning för att se om det finns vattenstämplar på valsedlar och poströster och sånt där. Och det kan man ju tycka är lite speciellt att man gör. Och då har dessutom det kommit fram en massa statistik, inte bara från Arizona då, utan även från Georgia. Och där kan man konstatera att det finns ja, ett rätt så stort antal möjliga fusk i det här valet. Och ja, det är väl, ja, det är många döda som har röstat. Det är mycket falska valsedlar, det är mycket av det mesta som inte är som det ska. Det kan man väl säga sammanfattningsvis. Och ja, som sagt, sen kommer det ju att bli en fråga om hur, så att säga, den amerikanska militären förhåller sig till det här. Men i den grundläggande meningen så kan man ju säga då enligt konstitutionen att den amerikanska militären ska försvara befolkningen och den ska försvara konstitutionen. Men sen utifrån det då, så går det ju ut på att lämna över styrningen till civil myndighet så snart det är möjligt, under de givna förutsättningarna att inte konstitutionen och befolkningen är hotad. Så. Och här är det ju någonting som man kan tänka sig lite olika vägar i det här. Att Joe Biden på något vis i någon rättfärdig mening skulle kallas för insvuren som president, det är naturligtvis sällsynt dumt. Och så är det inte alltså. Utan nu är det ju så att säga hårda fakta på att ja, men det har förelegat de här grejerna. Och då är det ju så att säga orättmätig grund på den här ja, optiken i alla fall. Vad det nu var för någonting egentligen. Men i alla fall, det är ju som det är. Och det är ju bra. Och ja, det är ju en helt annan femma nu än vad det här har varit. Det är en bra grej att vi i Sverige har en valhemlighet, tycker ju många då. Och ja, öppna transparenta val är en given förutsättning för demokrati, så därför värnar svensken om sin valhemlighet. Ja, och så har vi fått lära oss att det blir förtryck och det blir ja, stigmatisering och så. Men är inte det någon form av diskriminering då? Kanske. Är det tillåtet? Nej. Samma här med yttrandefriheten som jag sagt, det här med anonymiteten. Anonymiteten dödrar yttrandefriheten lika bra som vilket gift som helst. Så är det. Det finns de som vill verka i egen sak och de kommer utnyttja och slå mynt av det. Och är man inte beredd att stå upp för yttrandefriheten till exempel i de här sammanhangen, är man inte beredd att klargöra sin politiska ståndpunkt, och det finns inte det, ja, man kan bli utsatt för det ena och det andra, men det är ju inte det som är poängen här. Poängen är att man ska kunna göra det, och det är det alla måste sträva efter. Det ska inte förekomma det här med åsiktsförtryck och så vidare, för det är ju just precis vad det är. Anonymiteten, den anförs då för att det är åsiktsförtryck. Ja, jaha. Men de människorna är inte villiga att stå upp för sin egen åsikt. Därför. Nej. Vad är de beredda att göra då? De är inte beredda att stå upp för sig själva och sin egen åsikt. Är det konstigt att det blir som det blir då? Nej, då blir det verka utan att synas. Det är vad det blir. Och som alla har sett, de här trollprofilerna och så vidare som jag har sagt. Ja, varför är det sådana för? Varför är det inte vanliga människor som är identifierbara som fysiska personer? Nej, vad konstigt. Vems ärende springer de? Mm. Det är ju det. Redan där alltså. Redan där. Jaha. Och Donald Trump, han tycker att den här valrevisionsprocessen då, där man går igenom allt det här, den måste så att säga sättas under bevakning då. Och det borde så att säga delstaterna
tillhandahålla eller ombesörja själva. Och ja, det får de effekter när det ska opinionsbildningsmässigt, och många tycker att det här är jättetråkigt helt enkelt. Det tycker inte vi. Det är så där lite halvkomiskt när ja, de här som ska bevaka då de här valrevisionerna då, till exempel i Arizona, de har fått sina donationer då, de har fått betalningarna, alltså donationerna, indragna eller låsta av PayPal. Och då kan man väl tänka sig så här, den här PayPal-företeelsen då, den är ju faktiskt så att en av grundarna till det här PayPal, han blev sedermera ambassadör i Sverige utsedd av Donald Trump. Där ska man dra öronen åt sig nu. Alltså, man ska inte tro att det är på något vis så att det är någonting annat än opinionsbildning det här handlar om. Det gäller alltså att väcka reaktioner i en eller annan önskad riktning för att kratta manegen och så vidare. Det är rätt bra att komma ihåg här. Och därför blir det också optiken på det viset att man, det är ju när man tänker efter inte riktigt vad det ser ut att vara helt enkelt. Det kan inte vara det. Det är någonting annat i det här. Och man kan väl säga så här att det här PayPal, det är ju en del av betalningsinfrastrukturen då. Och då vet vi väl ungefär vad det här är för någonting. Ska den där existera överhuvudtaget inom ramen för telekominfrastrukturen, alltså hårdvaran och hårdvarans mjukvara? Ja, då vill det till att man betalar licensavgifter också, precis som vanligt. Det är ingen skillnad. Och då hittar vi samma gamla vanliga. Och på tal om samma gamla vanliga, så kan vi väl konstatera att det är strax i val i Albanien. Det är ju det där stället som George Soros sa åt Hillary Clinton att, att hon skulle skicka Carl Bildt till när det blev lite stökigt där. Nu är det ju inte så tågordningen ser ut egentligen, men det är ju därför den ser ut, optiken är vad den är. För att dölja hur den egentligen ser ut. Det är ju liksom det som är poängen i det här. Och Ericsson kommer modernisera Telekom Albanias kärn- och radionätverk. Det är ju fantastiskt bra. Det kan man ju tycka är roligt för Ericsson, och det är särskilt roligt för det albanska folket. Men de verkar ju nästan lite vana vid det där, och det tar väl möjligtvis en liten stund, men sen kommer de att kvickna till helt säkert. Och ja, det är mycket dramatiskt det här. Och jag vet inte om man ska säga att det är nog inte så långt ifrån att det liksom blir för mycket nu. Det är väldigt, väldigt dramatiskt. Hur som helst, Boris Johnson vet hur man spelar för att vinna. Han hade en farfar som fanns i regionerna, eller regionen då, nere i Turkiet. Och vid den här tiden när det här begav sig, i början på 20-talet där. Och ja, vad ska man säga? Han pratar många språk. Han förstår sig på det här, och han tycker att Storbritannien befinner sig inte längre i en pandemi. Det är ju lite speciellt. Nu är covid borta där och officiellt på det viset. Och det kan man ju tycka är lite speciellt när vi har den brittiska versionen här, och den är här på fjärde och femte vågen eller vad det är för någonting. Det är ju lite udda, men som sagt, det krävs så mycket så att den svenska befolkningen vaknar och förstår vad verkligheten gäller för egentligen, och då kanske vi får ha covid stängt till tillräckligt många förstår tillräckligt mycket för att välja att bry sig om det här överhuvudtaget. Ja, det visar sig att den här George Floyd och den här enorma rörelsen som har blivit efter den här gubben eller killen dog, den visar då att det här var väl kanske inte så där jättemycket dödligt våld, kanske inget alls till och med då. Och han blev ändå dömd då, och ja, nu har man väl då beslutat att det här var kanske inte så bra. Men som vi sa förra gången, så är det ju också så att den här rätten måste ju någonstans också ta i beaktande då vilka samhällsekonomiska effekter får
ett beslut. Om nu förutsättningarna var så att det var det bästa beslutet att fatta då. Så ja, då må det ju, så får de ju ta naturligtvis smälla för det då. Om det blir en sån. Men det här kommer ju då naturligtvis att bli förändrat i vid omprövningen eller överprövningen. Det är så gott som helt garanterat. Eller om, ja, det får vi nog se som helt klart helt enkelt. Jaha, och ja, man hindrar ju då fred och stabilitet. Och Ankara kallar till sig olika attachéer, amerikanska sändebud. Och det är ju väldigt, väldigt speciellt nu i det här ögonblicket på jorden. Det är ju, man är inte så förtjusta i det här tilltaget gällande armeniska folkmordet då, och ja, USAs ledare borde inte ha något att säga till om i regionala frågor med hänvisning till Ankaras eget förslag om att Armenien skulle inrätta en gemensam historisk kommission för att undersöka de 100 år gamla händelserna. Och det är ju naturligtvis på så vis att Ankara har klart för sig att det som man ska säga turkarna har fått klä skott för, det är ju med en inte obetydlig sannolikhet i vart fall så att det fanns ju så att säga, intressen som var då kolonialväldesorienterade och som skulle tjäna på att ha de här konflikterna. Och sen har det naturligtvis fått heta då att det här är religiösa förtecken som har drivit fram det här utvecklingsförloppet, men kom igen nu, som sagt. Det vore ju förjävligt om det var någon som hade suttit och räknat ut allt det här. Och ja, det är ju vad det är. Det är ju tragiskt, det är det. Men det är också dags att människor tar sitt ansvar. Det gäller inte bara svenskar, det gäller faktiskt turkar och iranier. Det gäller ryssar, det gäller amerikaner, det gäller kineser. Så. Och ja, vi i Sverige har ju ett särskilt ansvar i det här. I och med vår roll i det geopolitiska utvecklingsförloppet de senaste 200 åren då, kan vi säga. Ungefär som Kina säger. Det är ganska bra tidsram eller tidsrymd att röra sig i. Och jag tror att i det här fallet när Turkiets president Recep Tayyip Erdogan behandlade det här inte särskilt, ja, han var ju liksom mindre. Det var utrikesministern som var lite här. Ja, Kavos skulle där. Och det är ju, ja, man kan ju säga så här. Turkiets president Recep Tayyip Erdogan behandlades inte särskilt Bidens erkännande av folkmordet på lördagen då. I sitt brev till den armeniske patriarken i Istanbul påpekar han dock att ingen gynnas när händelserna 1915 politiseras av tredje part och blir ett instrument för inblandning i vårt land. Och jag firar med respekt de ottomanska armenierna som har tappat sina liv under de här svåra förhållandena under första världskriget. Och jag vill framföra mina kondolenser till deras barnbarn. Och det är det här som är själva poängen. Där har vi det alltså. Man vet från Ankaras sida att det här är någonting annat än vad historieböckerna berättar. Och det är inte bara den här historien nu som är så att säga på tapeten i så motto. Det är så att historien har inte beskrivits. Vi har vårt Kassman, den är inte, Villa Kassman är inte alls omskriven på det sätt som den borde vara beskriven. Det har förekommit helt annan verksamhet där också. De här ryska antikviteterna kom dit på något sätt av en anledning. Så. Det är så också. Och det finns personer, det finns organisationer, det finns strukturer i det här. Och man behöver inga illuminatisar, man behöver inga religioner. Man behöver inga mystiska religiösa sällskap för att klarlägga det här. Däremot är det så att de här organisationerna, strukturerna och personerna och så att säga, grupperingarna i sig, de är naturligtvis väldigt förtjusta i den typen av övningar. Och om det nu var så att CIA kom på att man kan använda begreppet konspirationsteoretiker för att stigmatisera människor som
ifrågasatte valda utvecklingsförlopp. Eller valda geopolitiska eller politiska utvecklingsförlopp. Finns det verkligen då ingen som helst möjlighet att en sån underrättelsetjänst som kommer på den idén och faktiskt genomför det skulle komma på idén med att vi kanske ska slänga in lite rökfacklor och speglar också i den här soppan. Så ja, det blir ju perfekt. Och är det någon på allvar som tror att om man tittar på Kent Werner då, som inte bara vänder på det där med och vänder bort det där med att det är Wallenberg som beordrar år, så är det så alla glömmer att titta på det. Nej, han kommer liksom ganska snabbt då och börjar snacka om det är ju, om inte rymdödlor så är det väl i alla fall då plattjordar eller det är ju alltid de här förlöjligande grejerna som kommer som exempel hela tiden. Det är illuminatisar. Det är judekonspirationen. Och återigen, ariseringen i Tyskland under 1930-talet, det var alltså en plundringsinsats och ingenting annat. Det är liksom, och det är lika säkert som att det här Hitlerprojektet finansierades, administrerades och understöddes av IG Farben. Det är inget annat. Det är bara så det. Och vi kan ju hålla på och diskutera de virologiska aspekterna på covid-19 hur länge som helst. Vi kommer aldrig komma någon vart. Vi kommer vara fast i det där. Vi kan diskutera förekomsten av illuminatisarna och så vidare. Men vad ska vi med det till liksom? Ska det väckas ett talan vid någon form av rätt då mot Illuminati? Eller? Eller ska vi säga vi förbjuder Illuminati, ni får aldrig ha Illuminati igen? Ja, om det var så jävla viktigt så skulle de tala om det då, eller? Alltså hur kan de här megakända grejerna ändå tillmätas den typen av betydelse? Om det här har varit så här länge så beror det på att någon har hållit sig undan och gömt sig så här länge. Det är ju inte någon som lyckas exponera det här. Men det kan ju ingen jävel kan ju egentligen tro att Rockefeller och Carnegie de här har suttit i toppen under de senaste, vad ska vi säga, 50 åren eller vi säger något sånt. Det är ju längre bak naturligt som ett telekom och så här, men som exempel. Hur skulle det ha gått till? Jag menar, om dessutom, de har ingen kontroll på kraftförsörjningen, de har ingen kontroll på telekominfrastrukturen. Men de har bestämt. Jaha. Men om det moderna kriget ser ut så här till sina beståndsdelar, hur fan är det möjligt ens? Det är inte möjligt. Det finns inte på en karta. Helt enkelt. Allt det här sker i lönndom. Och det är också en lite sådär trevlig pryl med de här konspirationsdelarna då i så mått då att man, ja, om det nu är så att det är konspirerat, så det är ju strategisk planering i så fall, om man nu ska så att säga, bortse från den här stigmatiseringsaspekten på det hela då, så kan man ju säga då så här, men är det ofta vinstmaximerande företag upplyser, ja, dels då motståndet eller konkurrensen om strategiska åtgärder? Nej, men det är ju inte det. Men i sån övergripande verksamhet som så att säga, påverkar geopolitiken, då skulle man naturligtvis, för de här globalisterna är ju faktiskt geopolitiskt signifikanta. Då skulle man upplysa, hur fan menar de egentligen att det här hänger ihop? Nej, för det gör ju inte det. De talar inte om på förhand. Och de har spindoktorer till att spinna, helt enkelt, förvrida signaler så att folk inte ska se vad som egentligen sägs eller förmedlas eller uttrycks. Och debatt när Sverige alltid viker ner sig när EU roffar åt sig, kan man ju säga så här. Det här är ett gammalt CIA-projekt med så att säga, signaturen Dall, eller rättare sagt signaturen Wallenberg genom bröderna Dall
till inte någon liten del alltså i det här. Och det har pågått en bra jävla stund helt enkelt. När vi kommer lite längre fram kommer vi få se fler dumma saker. Och när Norrlands guld då, det är en öl ju, spelar en nyckelroll när den nya ekonomins jättar tar över. Nu kanske de inte menar just det, utan det är ju så att det kommer ett uppvaknande i Norrland. Det kommer bli så att folk i Norrland kommer ställa sig frågan, hur kommer det sig att vi alltid är mest eftersatta när vi försörjer hela landet? Och då försöker man då i Svenska Dagbladet på något vis, lite, eller Dagens Industri, lite enfaldigt eller så då, liksom göra gällande att det produceras någonting viktigt i Stockholm. Vad då för något? Vad exporterar Stockholm som är så viktigt om man nu ska se det ur ett bytesbalansperspektiv? Vad är det för någonting då? Ja, verkligheten är ju det att det där är ju ett havererat projekt numera. Urbaniseringen hör till industrialismens grund. I dagens läge kan man faktiskt sitta överallt i princip med full uppkoppling på internet. Och då blir det där lite tokigt. Vad ska alla människorna i Stockholm göra då som inte håller på med någon produktiv verksamhet? Hur kom det sig att det blev så där? Och hur kom det sig att det kunde bli en så stor försörjningsbörda för de realvärdeförädlarna, förädlande delarna av ekonomin? Hur kan det komma? Så kan det vara en tanke. Det skulle man kunna tänka sig faktiskt utan allt för livlig fantasi. Jaha, det är många som vänder nu under galgen naturligtvis och börjar tala om att det här är inte klokt. Vi har en läkemedelsindustri som gör befolkningen sjuk för att kunna tjäna pengar som själva som individer då är de villiga att dagtinga med sin moral, och det är ju så där kanske kan många tycka, och tycker att så kan det väl ändå inte vara, därför att då har vi blivit lurade här i livet. Men det är som sagt, det är många som kommer upptäcka många saker här vad det lider, och den här för detta ja, vice vdn för Pfizer, han säger ju vad han säger nu, och ja, det är inte bara han, utan det finns numera även i då den i Norrland föreliggande kärnan i den här industrialiseringsboomen då, alltså Sundsvall, så finns en Sundsvalls professor som ifrågasätter coronarestriktionerna och krafterna bakom det här vaccinet då alltså. Och ja, lite grann så den här vice vdn på Pfizer, lite samma tema där också skulle man kunna säga. Eller exakt samma tema då. Ja, de här krafterna är ju vad de är naturligtvis. Det är ju, man söker synergieffekter i det här och har gjort under lång tid. Men tillsammans med livsmedelsindustrin, det är ingen tillfällighet. Och ja, när den här stackars professorn då uttrycker sig om coronarestriktionerna och krafterna bakom vaccinet, minsann om det inte kommer en akademiledamot, alltså Svenska Akademin. Och Svenska Akademins roll är ju vad den är, och för de som fortfarande inte ser det riktigt klart då, så levererar man då från Sundsvalls tidning ett paradexempel på vilket syfte som den här institutionen har. De flesta kommer ju ihåg här att det varit lite väsen kring Svenska Akademins förehavanden i olika sammanhang, och det har varit lite, ja, mito-historier och så vidare i det där, och under det förra året framförallt. Och det visar sig att det här är ju en, vad ska man säga, ja, en moralisk latrintunna mer eller mindre, och syftet bakom det här, det är ju liksom följaktligen inte kanske av bästa märke då. Och en Åsa Wikfors som sitter i den här akademin då, som egentligen instiftades av Gustav III som den Svenska Vitterhetsakademin, men det här blev ju sen naturligtvis i med hans salig hädangång så blev det ju här någonting helt annat, men naturligtvis förstärktes ju
det omvända budskapet vad det skulle vara då. Så det var ju bra, tyckte de då. Och det blev ju inte så bra för oss kanske, eller befolkningen. Det förekommer en enorm spridning av konspirationsteorier idag. Ingen är tystad i dagens läge, säger då den här Åsa Wikfors. Åsa Wikfors har inte studerat inläggen som Kent Bertilsson har skrivit och delat på sociala medier. Men hon känner väl till såväl ämnena som tongångarna och blir smått förbluffad över att han med tanke på sitt yrke intar en position där han ifrågasätter vetenskapen. Ja, det där med att ifrågasätta vetenskapen, det är väl ungefär som historieskrivningen. Och historiebeskrivningen, den bör alltid ifrågasättas givetvis om det ska bli någon utveckling. Det är ju rätt så givet. Det har den här goda Åsa på något vis glömt bort då. Alltså, som forskare och akademiker har man ett stort ansvar. Titeln och den ställning man har gör att folk kan få för sig att det man säger och delar är trovärdigt. Ja, vad ska man säga när sånt hamnar i svenska medier? Det kan ju väcka en döv. Eller död, till och med. Det är ju bara så. Att systemet är valutafinansiellt dysfunktionellt och ett bedrägeri byggt på förtroende skapat genom vilseledning är inget som man nämner i den här saken naturligtvis. Alltså hela det valutafinansiella systemet är ju en bluff. Det fungerar inte alls som folk tror. Och hade folk haft klart för det här, då hade det varit slut på en gång. För pengarna, de älskar dem. De älskar sina pengar. Ja, och det hade de aldrig gått med på då. Så enkelt är det med den saken. De är beredda att sälja sig själva och sitt liv för de där pengarna. Ja, och det är ju så att ekonomin är ju faktiskt vad som till alla utslutande delar verkar styrande. Och ja, det finns ju vetenskapsmän. Man får ju till och med Nobelpris, eller på sig, men Riksbankens pris då är det. Men det är tydligt i alla fall att ja, titeln och ställningen gör... Man har gör att folk kan få för sig att det man säger och delar är trovärdigt. Vad sägs om att argumenten i sak skulle verka bärande? Skulle det kunna vara något? Eller? Det är helt värdelöst. Ja, då vet vi. Då vet vi. Det är bra. Faktiskt. Mer eller mindre fantastiskt. Och vi gjorde en sån här liten meme då. Tänk nu på vad Kent Werner poängterar och varför i kombination med vem som skapade begreppet han beskriver. Alltså CIA skapade det här begreppet och sen använde Kent Werner det här då för att ja, dels stigmatisera och dels dra undan fokus från det som faktiskt anförs som argument i sak. Ni hör mer sällan någon på den här kanalen sitter och säger och pratar om Illuminatisarna och rymdödlarna och sådär mer än annat än i raljanta beskrivningar, alltså sarkasmer. Det är ju det. Men det behövs ju liksom inte hålla på sådär. Nu blir det extra dumt här alltihopa. Och det är väl dags att ta tag i det här, tycker man på Aftonbladet. Och det blir lite lustigt. Ja, efter pandemin måste vi bekämpa infodemin och där skriver man saker som konspirationsteorierna är dock ett hot mot oss alla. De är ett bränsle för våldsbejakande extremism och undergräver tilliten i samhället, ja, till och med till samhället skulle man kunna dra det till, va? De isolerar dessutom det som radikaliseras från ett tillfredsställande liv. Och ja, jag vet inte om hon, eller den här figuren då, är just skickad att göra sig till tolk för andra människors känslomässiga upplevelser i form av tillfredsställelse. Men det är möjligt att det är en på Aftonbladet föreliggande allsmäktighet som gör att man uttrycker sig på det viset. I skrattretande är, ja, det är bara förnamnet helt enkelt. Det är, ja, eller så. Ja, stödforumen på nätet för till anhöriga då för till konspirationsteoretiker vittnar om att vi är många som förlorat vänner till ja, lögnerna då. Ja, ja, det är ju lite sådär som det är helt enkelt. Och hur ska man ta tag i det här då?
och få bort det här skiten? Det kan man ju fråga sig. Och Ryssland har kommit på en bra grej. Och USA kör en annan variant nu. I Indy 500 då ska köra och eller ska gå av stapeln, och det är 135 000 som ska se det här. Hej då, covid liksom, det är liksom inget att snacka om. Det är mera hands on, de flaggar inte för det som man gör i England. Men ja, det är ju som det är, men i Ryssland har man lite idéer faktiskt. Och när vi kommer tillbaka till det och med den här extremismen, det är faktiskt en rätt så bra grej, och det kanske vi skulle tänka på och anamma i det här landet, för vi har väl gått lite i den follan lite för enkelt och tystlåtet. Men hur som helst, det är ju någonting senare. Per Bolund tycker att det är tråkigt med kritik, och han säger att nu ska inte vindkraft byggas överallt. Nej, det kan vi väl hoppas i alla fall då. Och hur det ser ut med balansen i kraftnätet och i belastningen, alltså i balansen i belastningen, det är ju en sak. Och ja, i det här systemet som vi har nu, och det lär vi få ha kvar en stund till, för det tar lite tid att bygga om det där till någonting annat, om inte annat, så är det ju svårt att lagra energi. På det viset, alltså produktionen måste motsvara effektuttaget, och då blir ju den här situationen med de här vindsnurrorna, det blir ju lite sådär eljest helt enkelt. Och det är ju någonting som kanske inte alla tänker på hela tiden i vart fall. Men det kan vara bra att tänka på det helt enkelt. Det brinner naturligtvis som vanligt lite här och var, men storbrand på covid-sjukhus i Bagdad, 80-tal döda. Ja, man kan ju säga så här, det, någonstans måste ju de här miliserna och milisledarna finnas någonstans där de inte går att komma åt och är skyddade då och under någorlunda drägliga förhållanden. Och det ska man väl inte utesluta att nu är det städdags på sina håll i de här konfliktzonerna, för att man inte ska få vidfaras en massa påföljder som man inte vill då, helt enkelt. Finansinspektionen har haft någonting som heter Trustly på radarn under flera år, och det är ett betalbolag, och det här betalbolaget är som, ja, vad ska vi säga, lustigt nog kopplat till spelbolag. Jaha, det är väl inte så att de tvättar pengar eller? Och man kan väl tänka sig så här att efter 2019, eller 2019 då, till exempel november där, då är det nog ganska så trovärdigt att, ja, det var så att säga, man blev uppmuntrad helt enkelt att titta på dem, och det har man förmodligen blivit uppmuntrad till att göra långt tidigare ändå. Och sen har det väl i och för sig sprattlats en massa. Sen har vi en historia med, det är jättekonstigt, man har helt plötsligt stora delar av, ja, Pentagons adresser på nätet. Och det här med nätet och Pentagon, det är ju en historia som är någonting som kommer att komma upp här nu. Och vad som har varit då med Windows eller med Amazon och deras behov av att betala licensavgifter till Ericsson, det är ju någonting som är lite speciellt. Det kan ju inte gärna vara så att Ericsson har hand om den amerikanska krigsmaktens informationshantering. Det är ju liksom hål i huvudet, rakt av 100%. Och här hemma blir det då ännu mera konstigt i förhållande till vad som har hänt när PG Gyllenhammar, som en gång var tänkt som ledare på pappret i alla fall för Stay Behind-rörelsen och skulle ha kontor i London då. Och ja, på 70-talet där, i början på 80-talet. Det var ju, det här är ju mycket speciell grej då, för nu tycker inte Gyllenhammar längre att man kan kalla då familjen Wallenberg för industrialister, och det kan ju vara sant, det har man väl kanske egentligen aldrig kunnat, men nu är det definitivt och oåterkalleligt på det viset. Och han är ju ganska så att säga krass i de här
delarna. Och han säger då att han tar den svenska Wallenbergsfärens resa från 1850-talet som ett exempel där det alltid funnits intresse av att handla med alla för affärernas skull bara. Alltså det är vinstmaximeringen som gäller som ledande motiv. Och i och med det så är allt det andra bara skit alltså. Är det vinsten främst så är det vinsten främst. Punkt. Slut. Och idag kan Wallenbergs inte längre kallas för industrialister utan istället en kassakista som ständigt fylls på. Ja, enligt Per G. Gyllenhammar innebär den extrema ekonomiska makten även politiskt inflytande. Och politiker har enligt Gyllenhammar ofta utan större protester accepterat förändringen och har i flera länder, även Sverige, gett storföretag skattefördelar och han har svårt att se en väg tillbaka. Ja, nu är vi ju inte exakt otydliga då i det här. PG Gyllenhammar i vårt fall är inte exakt otydlig här. Och det kan man ju tycka är bra då. Men ja, det är väl kanske ingen, han är ju så att säga lite, ja, lite i gänget då, om vi säger så. Men å andra sidan kan man ju säga så här också. Han har inte mycket kvar att välja på överhuvudtaget, inte ur något perspektiv egentligen. Det blir som det blir nu. Och det är väl så att det krävs nästan att en sån som PG Gyllenhammar säger det här nu. För att folk faktiskt ska tänka efter. Och sen får de ju naturligtvis ta till sig eller förkasta det han säger, givetvis. Men det är i alla fall helt säkert att det han säger här, det saknar inte bäring på verklighet. Det är precis så det är. Och det är dessutom jävligt mycket värre då. Men någonstans måste man ju börja i det här. Och om det nu är så i Sverige och flera andra länder och det gäller de här globalisterna, ja då är det ju som det är. Det kryllar inte av globalister i Skandinavien. Det kryllar inte ens av globalister i Europa på det viset. Och om det här är Europas mäktigaste finansfamilj, det kan inte vara skitsvårt det här. Det behövs inga illuminatisar, det behövs inte alla de här grejerna. Det går att kolla på strukturer, det går att kolla på personer, det går att kolla på bolag, det är bolagsstrukturer och så vidare. Det går att hitta förlopp, det går att hitta transaktioner och så vidare till styrkan av de här teserna då. Det är ju liksom ingenting med det. Men det är som sagt, det är ju tacksamt för familjen Wallenberg att Illuminati, Rothschild, rymdödler, judekonspirationer och allt annat som Kent Werne står och mässar om finns. Dels förlöjligar de som angriper de här grejerna eller adresserar, ska vi väl säga, de här förhållandena och utvecklingarna i sak. Det förlöjligar dem. Ja. Och dels tar ju bort fokus från det problem som egentligen anförs. Det är ju liksom inte svårare än så här. Det är lite fler nyanser bara. Det är inte bara ett. Och det är väl en rätt så bra grej att tänka på det här faktiskt. Och i Frankrike lyckas man injicera 140 patienter med koksaltlösning motsvarande, och det var väl inte så bra kanske, eller också var det bra. Och ja, vad ska man säga? Någon kanske vill säga något. Kan vara så. Och det är som sagt, de här virologiska och medicinska effekterna av det här, de är ju knappast utredda hur som helst. Så det är väl, ja, det verkar ju otydligt. Och ja, sen får vi väl se oss om i vår omvärld hur de bedömer olika delar av det här. Konspirationsteoretiker är alltså inget stigmatiserande begrepp för att förlöjliga, tycker man då i Sydsvenskan. Och ondgörs det då över att konspirationsteorierna växer. Det här är någonting som är väldigt, väldigt på de senaste dygnen, kanske till och med det senaste dygnet. Och det är ju någonting som man måste tänka på här nu. Alltså, det kommer att, som en konsekvens av det, så kommer trollfarmen att gå in på övertidsschemat helt enkelt. Och det går inte så bra för Joe Biden. Han är inte så populär helt enkelt.
Men det kan man ju kanske förstå, men han har dessutom fuskat sig till den här situationen han befinner sig i. Vad det nu är för situation rent faktiskt. Men som sagt, någon makt i någon egentlig mening, den är nog inte att tala om helt enkelt. I Kina skärper man tonen mot Taiwan, och det här är ju gamla historier som går tillbaka till 50-talet när då det var det här med Kinas utropande av Folkrepubliken här. Och det är ju återigen på det viset att då hade djupa staten funnits där en rätt så lång stund helt enkelt. Typ 150 år eller så kanske. Mm. Och de här konflikterna är precis som alla andra konflikter arrangerade så att man stöder den svagare parten så mycket, alltså från den djupa statens sida, så mycket att den inte kan vinna för att hålla igång konflikten så att man kan, så att säga, genom att härska, härska genom söndring då. Alltså det är ju liksom hela tiden samma sak, samma sak och om igen liksom. Båda sidor av konflikten alltid. Och Xi Jinping, han har uppenbarligen ägnat sig lite städning i det här, och tråkig historia faktiskt. Och samtidigt så har vi då i USA där det kommer fram att de här röstfusken är systematiserade och har funnits på fler platser på planeten. Okänt under hur lång tid, men under decennier i alla fall. Så. Och det kommer så. Det är inte bara i Arizona, i Georgia också. Och där var det ju långt mycket mer fusk. Det var inte lite grann precis, utan det var nog helt otroligt. De hade hittat då storleksordningen 600 000 i något ställe här. Och ja, möjliga falskröster eller fulröster. Och det Joe Biden vann med 10 000 då. Så det var ju lite sådär kanske. Och den omfattningen är väl, ja, jag vet inte, det finns inte mycket att säga liksom. För att komma tillbaka till historien då, så säger Vladimir Putin enligt Dagens Nyheter idag att alla skolböcker i historia ska ses över. Och det är precis det vi pratar om. De här delarna måste revideras och anpassas till den verkligheten som har, den verklighet som har förevarit. Och det kan man ju säga är en grannlaga uppgift i det här landet, där vi nästan kan dra det till att vi har väl inte hört ett sant ord någonsin ens. Faktiskt. Om då, ja, de senaste 100 åren har då, precis som, eller 150 åren som P.G. Gyllenhammar säger då, så har ju en identitet då hållit på. Som den har hållit på. Och nu säger ju PG samma sak som kineserna säger. Och jag tycker inte vi ska hålla andan i väntan på pressmeddelandet från Arsenalsgatan 8C. Det tror jag inte vi ska vänta på, utan vi får nog faktiskt, ja, finna oss i att hjälpa till att sprida budskapet som vi visserligen har gjort några decennier. Men ja, nu kan man ju se att det finns uppenbarligen fler som, ja, tycker att det kan nog ligga något i det där helt enkelt. Ja, och i Ryssland gör man en rätt smart grej nu här. Man förbjuder aktiviteter med Navalny-koppling under en tid. Och det här är poängen. Här har vi det alltså. Under den här tiden som man förbjuder här, det är den tiden då man ska, så att säga, reda ut vad det här begreppet, om det är kopplingar till extremism då. Och då måste man ju definiera, vad är den där extremismen? För det borde man ju veta, speciellt i det här landet då, där vi har liksom instanser för att bekämpa våldsbejakande extremism eller extremism och så vidare. Vad är extremism för något då egentligen? Vad är liksom den sakliga grunden? Alltså det som skulle kunna utgöra en rättslig grund, en trovärd, alltså det är det som inte finns något utrymme för godtyck och såna här grejer. Vad är det för någonting då? Vad är det för kategoriseringsbegrepp egentligen? Och vem bestämmer det? På vilka grunder? Vi kan ju säga så här att redan vid det anslaget i tanken på att det här på något vis ska vara allmännyttigt syftat, den här typen av
att göra definitioner då. Mm. Redan där kommer man säga så här, det kommer bli rätt svårt det här. Och vi har alltså enormt mycket sånt här i Sverige. Och ja, det är ju liksom, det är ju så att stigmatiseringsbegreppen, alltså då är man nazist eller så är man förintelseförnekare eller så är man antisemit eller så är man kvinnohatare eller ja, och så vidare. Det finns alltid någon sån här extrem som är tillämpbar för att stigmatisera. Och som gör att den här kategoriseringen gör ju att tar man ju bort det här så att säga på individen, alltså individens ansvar i det här. Det måste ligga på individnivå det här. Det går inte att hålla på så här. Men det måste visa sig alltså, folk måste förstå det, så det här kommer ju ta en liten stund till faktiskt. Och när Jimmy Åkesson får ställa upp en stor intervju i SvD, ja, och Jimmy, han har ju inte pratat så mycket om de här frågorna och globalisterna och adresserat det här problemet med pengarna till exempel och familjen Wallenberg, med den här maktstrukturerna, vad är det moderna krigets beståndsdelar, vem gör vad och så vidare. Det blir ju lite sådär, men han sitter på arslet i trappan skulle man kunna säga, både bokstavligt och bildligt i det här sammanhanget nu. Det är bara som det är, och det är möjligt att befolkningen behöver så ett sverigedemokratiskt val med ett kulissval och så här, och för att se att det händer ju för fan ingenting. Men problemet är att omvärlden har knappast tid att vänta i så mått då, när det gäller då den här globalistfamiljen i alla fall. Så det kommer ju bli helt andra så att säga, utvecklingseffekter på det här än vad man ja, så att säga, kan tycka är det normala som vi känner världen idag, som vi började då. Och med det så börjar vi väl i princip ha kommit hem igen, eller där vi började, och ja, vad ska man säga, det finns ju flera såna här kinesiska bolag och Kina miljardärer, de har ju det gamla vanliga gemensamt i techjättar, och de finns på Nasdaq, och sen är det bara att leta baklänges så kommer man att hitta dem i de här skolorna och så vidare och så vidare. Det är bara på det viset. Och jag vet inte, det är mycket som händer. Och ni ska ha stort tack för att ni följer kanalen, att ni bidrar på Swish och Patreon med gåvor och så. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni följer Telegramtjänsten. Och ja, nu kommer vi ju undan lite långt igen här. Men vi får väl hoppas att vi klarar oss till på onsdag. Och med det får jag önska herrskapen en trevlig måndagkväll.